Ja, Joakim Thelin. Torsk mot SSK med 4-3. Kort kommentar om matchen. 4-3 tycker jag vi bjuder på. Speciellt de två sista målen tycker jag de får lite väl enkelt. Sen är det väldigt starkt att ligga under med 3-1. Borta plan och ta ikapp till 3-3 tycker jag vi gör jävligt bra. Sen är det snabbt att de får 4-3 pucken. Vi gör väl en godkänd match egentligen. Känslan med 3-3 mål då? Ja, det var skönt. Det var skönt att äntligen få stänka dit den. Din egen insats så här långt då? Jag är nöjd. Det är en omställning från Division 1 helt klart. Det går lite snabbare och alla är lite bättre. Så det tar ett tag att komma in i det, men jag tycker att jag växer in i det mer och mer för varje dag som går. Mm. Du är 92 och har huserat ganska länge i Division 1. Du har varit i Kallinge-Ronneby, Helsingborg, Västervik. Berätta lite om den resan som du har gjort fram tills nu då. Ja, det var ju AIK I20 där, sista året I20. Så fick jag välja att vara kvar som överårig eller söka mig vidare. Och då ville jag direkt ut i seniorhockeyn. Och då var Kallinge-Ronneby det bästa alternativet då. Men det visade sig att det inte var så bra ändå. Jag blev åtsidosatt av tränaren och fick inte lira mycket alls. Så då fixade vi en utlåning till Helsingborg då, i samma serie. Och där fick jag förtroende från dag ett, så att då trillade poängen in och det gick bra tycker jag. Så jag blev kvar där 2 år till för jag trivdes med tränare och lag och stad och sådär. Men sen så ville jag söka mig vidare till en lite bättre klubb som har potential att gå uppåt. Och då var Västervik på tapeten redan sista säsongen i Helsingborg där inför kvalserien. Det blev inte riktigt så, utan jag fick vänta till säsongen efter då. Och den säsongen är jag väldigt nöjd med, både personligen och som lag. Nu då, vad har du för tankar om Hockeyallsvenskan nu då? Jag får ta det liksom ett läroår. Första året är alltid en omställning som jag sa tidigare. Jag ska bara gå in och försöka bli bättre varje dag och göra så gott jag kan. Mm. Nej, men vi önskar dig jättestort lycka till med det. Tack för det. Syns vi nog i vinter. Det gör vi. Tackar. Tack.